Hej! Välkomna till denna årliga infogrej. Eller är ni redo? En tradition. Är ni redo för Spooky Month 2024? Ha. Snart är det dags. Jag har läskmugg här och min kavaj. För att nu är det den 27 september när den här videon börjar. Och sen får vi tänka några dagar fram. Snart börjar det. 28, 29, 30. Oh, det är 4 dagar kvar. Sen så smäller det. Hehehe. Och jag ska visa hur min kanalbild kommer se ut hela oktober. Från 1 oktober till 31. Jag kanske kommer ändra den dagen innan det börjar. Och så ser den här ut. Så kommer kanalbilden se ut från 1 oktober till 31. Yes, vi får se igen. Sen är det lite häftigt för att jag är lite allergisk. Ja. Så att ja. Ja, kommentera om ni är redo för Spooky Month 2024. Hahaha. Yes, snart kör vi. Hela oktober ut så kör vi Halloween-videos 30. Fräscha och friska Halloween-videos. Och några spooky shorts också. Några spooky-videos fast i short-variant kommer det bli också. Yes, och en matbedömnings-Halloween-video tror jag det blir. Yes, där jag ska bedöma Halloween-godis. Yes. Då tackar jag för en video och så ses vi i nästa video. Ha det så bra. Gilla, kommentera och prenumerera. Sätt på ringklockan och dela och så missar ni alla videor. Ha det så bra. Hej då. Hej.